Snart har den så kallade gryningspyromanen Ulf Borgström avtjänat sitt fängelsestraff. Efter tidigare hot sätter man nu in säkerhetshöjande åtgärder på Svaneholms slott, berättar en källa för Skånska Dagbladet. Enligt källan är bakgrunden att Borgström tidigare har uttalat hot mot just Svaneholms slott. Ulf Borgström har kallats en av Sveriges farligaste män och har varit misstänkt för över 100 bränder. Ett flertal av de bränder som utretts har inträffat i sydöstra Skåne. Vid flera tillfällen har det rört sig om olika typer av kulturbyggnader som brunnit. I juni 2011 dömdes Ulf Borgström till 8 års fängelse för mordbrand när han satte eld på ett bostadshus i Ystad.